Du SKA sno från andra författare. Det kommer göra dig till en mer originell författare. Hur hänger det ihop? Ja, det ska du få reda på här. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt i serien. Och vill du komma åt de tidigare avsnitten så vet du väl att det finns en länk här nere som du kan klicka på. Nu ska vi sno av andra. Att vara författare det är ett ensamt arbete. Du skriver i veckor, månader, år och sen ska det bollas med förläggare, och redaktörer och lektörer och sen kommer du ut till läsare. Det blir mindre ensamt om du tänker att du skriver i en tradition. Det som du skriver, det är inte bara ditt. Det är, det är någonting som du skriver för att du har läst andra texter. Vad betyder det här då? Vill jag då säga att varje författare är bara en liten flugskit i kosmos? Nej, det vill jag inte göra. Jag vill säga, du är inte ensam. Det faktum att du inte är ensam kan sätta igång din kreativitet också. Jag menar, om det står stilla. Jag menar, tänk på alla berättelser du har läst. Vad kan du få ut av dem? De författare du, du respekterar, jag menar, sno av dem. Sno allt du kan. Imitera, kopiera. Ingen kommer kalla det här för stöld för du har ju omvandlat det, i dina fingrar, i din hjärna, till ditt eget. Jag ska ge några exempel på hur du kan tänka när du inspireras och snor av andra berättelser. Om du inte vet vart romanen ska ta vägen, vilken händelse i en annan berättelse kan du lyfta in? Om du tycker någon intressant karaktär saknas, vilken karaktär från en annan berättelse kan du lyfta in? Om du vill skapa en speciell atmosfär i din roman, vilken ton, färgskala, språk, tempo kan du låna från en annan berättelse? Om du inte vet hur du ska inleda en scen, hur inleds scener i berättelser som berört dig? Om du vill ha fler vändpunkter i din roman, vilka vändpunkter finns i dina favoritberättelser? Om du vill skrämma läsaren, vad har du själv blivit skrämd av, och varför? Så fort någonting står stilla, när du inte tycker att det är kul eller när du vill bara gå igång med nästa scen, ja, men leta fram en film. Och spola fram Det Det som är bra med filmer är att du kan faktiskt spola, bildspola och titta var någonstans du, du kan hitta saker. och ting. Nu ska du få göra en övning så att du själv kan komma närmare det här. Gör en lista på filmer med intressanta, suggestiva miljöer. Bestäm dig sen för att inleda en scen med en beskrivning av just den miljön. att sno från andra, att inspireras, att ta direkt från andras berättelser det är intertextualitet. Oftast används den termen väldigt vetenskapligt men jag tycker att du kan använda den i kreativt syfte. Lycka till med romanen!